Ja, okej. Okay. Då var det kanske inte riktigt meningen att jag skulle sitta här alldeles ensam och prata om Emilia. Även fast allt det här handlade om Emilia. Jag tänkte prata lite om allt det här. Jag visste inte riktigt vad hon skulle svara, så jag tyckte att det var ganska häftigt att jag inte har någon sämre sidor. Jo, relationen mellan henne och Elise. Vi båda blev lite så här stötta när vi läste första raden om så här att de inte har någon nytta av varandra. Det är ju som hon säger, att precis som att hon inte kan sätta sig och prata om sina problem som kanske en jämngammal syster skulle kunna göra. Och Elise kan inte liksom leka med Emilia på det sättet. Men trots det så har de en jättefin relation. Det är ju liksom, det är inte en vanlig syskonrelation som vi sa då, men det blir ju att Elise efter förskolan frågar, är Emilia hemma? Och så blir hon jätteglad om hon är det. Det blir mamma också såklart. Däremot så vet jag att Emilia har sagt att när hon väl skaffar barn långt, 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 långt i framtiden så ska hon skaffa tätt. Hon vill ha barn tätt. Så jag tror att ja, men det är någonting som sitter i henne, att hon liksom, hon vill ha barn som har den nyttan av varandra. Att de kan leka och att man liksom, ja, man sköter liksom, blir barn, tjuff, och så är det klart. Så det har hon faktiskt sagt. Jag själv personligen tycker att åldersskillnaden mellan mina barn inte alls spelar någon roll. Jag tycker att det är jättehäftigt att se tre stycken i helt olika åldrar som går igenom faser. Mindre barn i trotsålder. Och att se de här tre barnen och det starka bandet som ändå finns, den här lyckan liksom när de umgås med varandra, liksom när Elise kommer hem från förskolan och liksom det första hon ska göra är att möta sina syskon och så de är jätteviktiga för henne. Och jag tror att Elise är väldigt viktig för Emilia också. Alltså hon blir väldigt glad även fast hon är ute mycket, sover hos kompisar, hänger. Så är det alltid så här genuin kärlek när Emilia väl kommer hem och bara hej bebis och vad hon alltid säger. Och ja, Elise blir jätteglad. Så nej, de kanske inte har den här nyttan av att kunna liksom leka med varandra och ha det gemensamt så där, men det finns väldigt mycket annat som man kan ha nytta av varandra. Vad var det mer jag tänkte på? Jag tänker på frågorna som hon inte riktigt visste vad hon skulle säga. Ja, det var vissa frågor om så här, är favorit, är jag favorit, favorit? Och då har hon ju sagt att det är ju samma sak som jag har svarat på i alla år. Så det kommer hon svara på sen i skrift. Hej! Batteriet dog för förra gången. Och nu sitter jag här några dagar senare. Samma kläder, försöker se likadan ut. Bara för att fortsätta. Ni får inte vara för hårda mot mig. Ni får komma ihåg att det här är första gången och jag har alltid sagt nej till film och rörlig bild och
känner mig så sjukt obekväm. Men vi testar. Jag skulle ju då kommentera lite av vad Emilia hade sagt sist. Och så dog batteriet och sen så sprang tiden iväg och sen gick några dygn och här sitter jag igen och tänkte fortsätta. Jag tänkte då gå in på det här med... Jo, det hon tänkte på när det gäller råd till bonusmammor och liksom att inte vara eller att barnen ska känna sig utanför för att de är bonusbarn. Och hon visste ju inte riktigt vad hon skulle säga och hon tyckte att det var svårt och hon sa ju liksom att ja men det gick ju liksom inte så bra för livet ser ut som det gör. Och sen är det också det här med att hon har växt upp utan pappa. Och genom åren så har jag fått så himla många kommentarer, mejl och vad det nu kan vara om råd om hur jag tacklar, ja, men att mina barn växer upp utan pappa, de stora. Och hur jag liksom kommunicerar med dem och förklarar och det tycker jag är jättesvårt för att mina barn har liksom inte pratat om det direkt. Alltså de har inte kommit till mig och liksom ställt massa frågor, de har inte undrat. Det är väl någon gång man har hört, kom ihåg när Elian var liten, gick på förskola och så överhörde jag en liten konversation där någon frågade mig, Elian, varför har inte du någon pappa? Och så hittade han på en jättetokig lögn. Men de har liksom inte kommit på tanken av att liksom prata med mig om det. Inte så mycket i alla fall. Det var någon gång jag själv kände att det kanske vore kul för Emilia att i alla fall veta vem han är och hur han ser ut. För det är alltid så här någonting som kom upp att jag vet inte ens hur han ser ut. Om det var liksom, om jag börjar prata om det. Men det, jag fick ingen svar på det och det rann ut i sanden. Och sen, liksom om jag har pratat med henne så hon liksom bara sagt att nej, jag har ingen intresse. Liksom, rygga på axlarna, prata om något annat och det har liksom inte varit aktuellt. Och sen så har vi då andra barnet. Som också då hade en frånvarande pappa. Eller haft. Kom in och ut lite och sen så skulle det väl bli en annan situation, trodde jag. Men ja, behöver inte prata så mycket om det. Det har liksom inte lett någon vart och vi får se vad som händer. Men jag tänker mest det här liksom att hur det känns för henne att växa upp utan pappa. Hon vet ju inget annat, som hon sa. Alltså det är ju naturligt för henne, det är hennes liv, det är så hon har levt och det är ju som för mig att vara ensamstående. Det var det enda jag visste, jag kunde liksom inte relatera till om man hade hjälp, om man var två, liksom hur det var. Med tanke på att det var jättesvårt för mig att liksom, ja, men, svara på liksom, frågor när det gällde att vara ensamstående mamma. För att jag var ju det mer eller mindre liksom hela tiden och det var mitt liv. Är mitt liv. På sätt och vis. Om man tänker så här storbarnen, det andra tänker jag inte kommentera. Men jag har ju inte det här varannan vecka-livet som andra stora barn har. Så jag vet ju inget annat. Jag har ju mina stora barn och de har sin mamma. Och visst finns det liksom manliga förebilder så. Många som ställer upp och har brytt sig och bryr sig och sådär. Och Emilia hade ju morfar som riktigt stor manlig förebild när hon var liten.
Och det var ju bra. Det är alltid bra att det finns personer. Att det inte bara är liksom bara vi. För det är det ju inte. Även om vi lever väldigt, väldigt tajt. Alltså till vardags, det är ju liksom smack. Så här tajt bara vi. Men vi har ju folk som bryr sig, som finns där. Men jag förstår för Emilia att det kan vara svårt att svara på frågor när man liksom inte kan... när man inte vet något annat. Så det tänkte jag på. Och sen tänkte jag också på... jag vet att det var någon fråga om... vad som är svårast för tonåringar i samhället idag. Jag tror att det är jättemycket press på det yttre. Så var det ju inte på min tid. Jag kommer ihåg att man, när man skulle till skolan så... alltså, man sov ju så länge man kunde. Och sen så var det liksom bara dra på sig någonting, borsta tänderna, eventuellt en släng mascara eller någonting, och sen liksom bara tjuff, dra till plugget. Men här är alltså det här med sminket som vi pratade om, det har ju exploderat så mycket, det har ju hänt så himla himla mycket. Det har ju blivit en mycket större grej än när jag var ung. Så jag tror att det blir en väldigt stor press på det, att man liksom ska passa in när det gäller sminket och det yttre, och det här skämtet om att tonåringar ser likadana ut. Alltså, jag driver inte. Jag har många gånger gått förbi en flock med tonåringar när jag handlar eller gör vad som helst och bara, jag känner igen dem här. Det här måste vara Emilias kompisar. Och så tittar jag närmare och bara, nej, det var inte. Men alla ser ju ungefär likadana ut, om liksom till sminket och kläderna och ja. Så det krävs ju många timmar. Emilia har ju gjort en sminkvideo för alla som är intresserade, vilket är många. Hon är ju fantastiskt duktig. Men det tar tid. Jag skulle aldrig kunna göra så till vardags. Alltså hon går ju upp jättetidigt på morgonen, flera timmar innan skolstart, och då bor vi ändå liksom, kan det vara max 10 minuter från skolan att gå då. Men hon går upp flera timmar innan för att hinna sminka sig och ha lösa ögonfransar och allt det här till vardags. Så jag blir så här, why? Varför? Varför kan du liksom inte spara det till så här speciella tillfällen som jag själv hade det eller har det eller så? Men det är någonting som är viktigt, har jag upptäckt. Det är ju inte bara hon, det är ju fler. Och sen så är det klart att blir det ett intresse så är det extra kul. Och jag tycker också att det är kul. Bara det att inte på morgonen med Lis. Det finns inte. Så det är därför jag personligen jag färgar mina ögonbryn och har min fransförlängning för att underlätta mitt liv som ensamstående och samtidigt känna mig bekväm med mig själv. Men nu handlar inte det här om mig just det. Vad ska jag mer gå in på? Jag kan berätta också att Emilia målade ju upp mig som världens bästa mamma, att jag inte har alltså någon sämre sida, vad det var sämsta med mamma. Jag kan bara säga liksom, stopp, ingen mamma är perfekt. Ingen mamma. Jag har mina brister, jag har jättemånga brister, tycker jag. Det har väl alla. Alltså, ingen är perfekt. Ingen kommer någonsin liksom vara perfekt. Man är bara människa. Jag skulle väl säga att jag och Emilia kan prata jättemycket på dagtid och liksom vi driver med varandra. Vi har en jättebra relation.
Men på kvällstid när jag har haft trött Elise, nattat Elise, städat köket, liksom fixat undan liksom allt som måste göras. Allting går ju ett när man är ensam, men det måste ju göras. Då blir jag trött. Och då är jag sån som måste koppla av. Oavsett hur trött jag är så måste jag liksom bara få min hjärna att gå ner i varv. Och då är jag inte så rolig. Jag vill inte driva, jag vill inte... Ja, men det blir en annan sak. Så jag blir lite tråkig då. Men Emilia brukar också liksom chilla så på kvällen och kolla på serier och YouTube och allt vad hon kollar på. Hon är ju fastklistrad med den där telefonen och ja, det är blixtras med Snapchat som alla förutom jag har, till och med Elian har det. Tror jag. Han vill bara använda filter. Men i alla fall. Och sen, vad har jag mer för brister? Alltså herregud, jag måste ha jättemånga brister. Förut så hade jag dåligt med tålamod. Men, alltså inte så här jättedåligt, men... Men med Elise så har hon gett mig den gåvan att ha fantastiskt tålamod. För det behövs. Vad mer? Nu kommer jag på, nu kommer jag själv inte på saker. Det låter ju jättelöjligt. Men... kanske skulle ha tänkt efter innan man började filma. Som sagt, ny på det här. Såg jag mig inte, snälla. Jag är också... Emilia är en tidsoptimist. Jag är tvärtom. Jag tänker att jag har en timme på mig. Det är lång tid. Slutar alltid med att vi springer någonstans. Och Emilia skäller på mig och sa att jag sa att vi skulle ha förberett då. Liksom. Så det kan ju vara en brist för henne, tror jag. Annars så har vi en bra relation. Alltså vi har inte alltid haft den slags relationen vi har idag. Jag har varit en ganska sträng mamma, om man ska säga så. Det här med uppfostran är såklart jätteviktigt för mig, men det handlar främst om hur mycket jag bryr mig om henne. Så jag har liksom varit väldigt överbeskyddande. Och sen så är vi väldigt olika till sättet, som till skillnad jag och Elian är lite mer lika i personlighet, om man tänker personlighet. Men jag och Emilia är olika, har varit olika, vi har rykt upp ihop jättemycket genom åren. Men på sistone så har allting blivit jättebra. Faktiskt. Jag tänkte så här för länge sedan. Jag kommer ihåg att jag fick kommentarer på bloggen. Shit, jag har ju varit med hur länge som helst. När folk frågar så här. Ja, men hur jag ville ha det när Emilia blev tonåring. Och jag kommer ihåg att jag tänkte liksom att. Gud, det är 100 år kvar tills dess. Men. Ja, shit. Så sitter man här idag. Hon är typ lika gammal som jag när jag fick henne. Men jag har henne exakt där jag drömde om att jag ville ha henne. Det är, för mig känns det jättebra. Jag vill ha den här öppna relationen, öppen dialog. Jag vill veta allt. Det är liksom, det är bättre att vara ärlig. Och så jag vet vart jag har henne. För jag vet själv hur det var att vara tonåring och... kanske inte våga säga saker med rädsla av att inte få göra det då. Och vara utanför och sådär. Och då liksom blev det att man smussla lite bakom ryggen. Lite snygga vita lögner och sådär. Men Emilia är... Alltså jag har ju sagt till henne hela tiden att jag vet att du kommer... testa saker, du kommer liksom utforska världen, du kommer växa upp, du kommer hitta dig själv och
Men jag vill ändå, jag vill veta allt, att om du ska någonstans berätta för mig vart du är, så jag hela tiden är medveten om vart du är. Om det skulle hända någonting mot all förmodan, så då vet jag i alla fall vart hon är. Och jag är glad att vi har den dialogen. Nu är det inte så att Emilia hittar på något märkvärdigt så, men jag tycker bara själv för mig så är det skönt att veta vart hon är, för förut så var det väldigt mycket så här att jag vill inte att hon är ute själv när det är mörkt och ja, men alltså så här katastroftankar, för att jag själv gick igenom jättemycket tuffa saker precis innan jag fick henne. Och jag är livrädd. Alltså jag är så, så rädd om det här flinkebarnet. Inte barnet, tonåringen. Hon kommer ju alltid vara mitt barn. Så har jag då bestämt mig för att släppa lite på tyglarna, ge henne lite mer frihet och tillbaka får jag ärlighet. Hon berättar allting. Vissa saker kan krävas kanske två frågor innan hon säger det ärliga svaret. Men jag ser ju på henne när hon ljuger. Hon är sämst på att ljuga. Så det sker ju inte så ofta. Hon är rak och öppen och det är det jag vill ha. Och sen tycker jag att det är kul att hon är väldigt mån om våran relation, alltså hennes och min relation. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om hur vi har idag, hur bra det är att vi jag menar hur allting är, att hon liksom får leva sitt liv till en viss gräns. Självklart finns det många gränser. Hon är 14-15 liksom, hon är inte vuxen. Så det finns en hel del för mig att arbeta med. Men det blir ju den här liksom, den här balansgången mellan kompis och mamma, och självklart som hon själv sa, så faller det naturligt för mig att vara mamma oavsett. Och det har det varit liksom ända sedan jag fick henne. Det är modersinstinkter. Vissa får det inte. Och då syftar jag på alla föräldrar. Nej, men som sagt. Jag har ju varit mamma mer eller mindre hela mitt liv. Så länge jag kan minnas. I princip. Så jag kommer ihåg när jag började sätta upp mål inför framtiden. Vart jag ville ha Emilia när hon blev tonåring. När jag visste att det skulle hända grejer. Alltså som man själv gick igenom som tonåring. Och jag är skitnöjd. Alltså jag är så, så tacksam över... Först och främst stolt över mig själv. Hur jag tacklar situationer. Hur man väljer sina strider. Och sen är jag så, så, så tacksam och stolt över Emilia. Att hon kommer till mig. Vad det än gäller. Alltså positivt som negativt så kommer hon till mig. Och då känns det som att jag gör någonting rätt. och så var det då vad kan jag mer säga, det här med vad som är inne bland 14-åringar idag. Alltså tro mig, jag har försökt ställa samma fråga så många gånger. Jag undrar liksom, hon är jämt ute, hon är jämt med kompisar, inte ute men hon är jämt med kompisar, alltså hänger. Och så frågar jag då, ja men vad gör ni när ni liksom umgås? Ja men vi hänger. Ja men vad gör man när man hänger?
Vi hänger bara. Ja, men alltså, man måste ju väl göra någonting kanske. Så jag har inte heller fått något vettigt svar på det. Det är väldigt mycket liksom hålla på med mobilen och så kollar de på film. Och så... ja, det är typ det jag har fått fram. Och sen så går de ut och äter ibland och... ja, men alltså så här, det som är inne, jag kommer ihåg själv vad som var inne när jag var 14. Playahead, kommer ni ihåg? Innan det var det väl Lunarstorm. Och det var där tekniken började, jäklar. Alltså, och jag och min brorsa tjafsade om den stora, stora datorn som vi hade att dela på. Jag ska se om jag hittar på något mer att kommentera om denna donna. Hon tycker att väldigt mycket är pinsamt, så jag hoppas att mina kommentarer här inte skämmer ut henne. Får ni mycket så här för att... jag måste titta på en bild innan du lägger ut den. Visa inte räket för dem. Och hon är väldigt mån om sitt liv. Hon tycker att det är lite så här... jag tror att hon tycker att det är awkward att... kanske folk i hennes skola följer mig eller vet vem jag är och sådär. Och det har väl kanske med åldern att göra och liksom vad jag lägger upp för bilder jämfört med vad andra föräldrar skulle lägga upp för bilder kanske. I don't know. Personligen så tycker jag bara att det är... alla får följa mig. De som tycker att jag är intressant. Det är ju en gåta, men kul. ja, vad ska jag säga? Hon hann ju inte svara på så mycket, men det var ju för att hon skulle dra. Men hon kommer skriva mycket och det var mycket det här... favorit det. Och då sa hon att, alltså jag har ju svarat på det så många år, det är fortfarande samma sak, så jag kommer skriva det. Och sen så var det vissa saker som hon, ja men hellre ville skriva om än att prata om. Och sen så var hon inte beredd på att det skulle ta så lång tid, och inte jag heller. Jag laddade över klippen på datorn och bara, oh shit, vad långa de är. Man sitter ju och babblar. Och det känns först och främst skitkonstigt att sitta och prata med sig själv. Fast jag pratar ju mer sen. Sen pratar jag mer. Men just nu. Så ja, det här är intressant. Vi får se vad det här blir för någonting. Om det här är en engångsgrej. Eller om det blir en mamma-dotter-kanal. Eventuellt kan ett yrväder gästa. Eventuellt en snart nioåring. Fast han vill ha en YouTube-kanal som gamer. Passar kanske inte in här. Jag tycker inte om tv-spel. Jag avskyr tv-spel. I alla fall det han spelar. Ett utav dem. Men han får spela. Det är också tragiskt. Det är jättetragiskt att den här pressen som alla barn har på sig. Hur utanför de blir. Om man inte gör som alla andra får. Det här gäller inte bara Emilia, för det här gäller Ellen också. Och jag tycker att det är tragiskt. Allting bara sjunker i
åldrarna. Och jag kommer ihåg att när vi flyttade hem från Spanien och kom till Sverige och Emilia började skolan, och ni minns säkert här, ni som har följt mig länge, liksom vilken jävla chock, oj ursäkta för språket, vilken jäkla chock jag fick. Och det var liksom smink, telefoner, ba. Och jag bara, no! Du är barn och du ska få vara barn. Så Emilia kan bli ganska sned på mig idag. Att Elian får göra vissa saker. Och hon bara, men kommer du ihåg hur du var mot mig när jag var liten? Och jag förstår ju henne så. Men allting sjunker i åldrarna. Och det är så mycket press på dem när det gäller många olika saker att passa in, som det här med tv-spelet Fortnite. Jag har personligen reagerat på det, och personlighet, och kopplat liksom vissa saker. Jag tycker inte om det. Men skulle han inte spela så skulle han råka illa ut. Och samma sak med, alltså jag får ju inte hämta eller lämna honom. Alltså det här är en 8-åring. Han fyller 9. Sen när blev mamma pinsam redan då? Man är ju ett barn. Barn får inte vara barn. Det tycker jag är tråkigt. Det har ingenting med Emilia att göra. Men jag ville bara flika in det. För det slog mig. Ja. Jag tror att vi avslutar här. För annars kommer jag sitta och babbla i 100 år. Jag skulle kunna prata om Emilia i på riktigt 100 år. Det finns så mycket att säga om henne. Jo, jag vill bara kommentera det här om ridningen. Det var supertråkigt. Emilia var, alltså hon hade jordens talang. Hon är ju lite liksom uppväxt med hästar genom släkt, kusiner och sådär, och blev hjärntvättad, medan jag drömde om att hon liksom skulle fullfölja min gymnastkarriärsdröms, jada. Men ja, hon blev en hästtjej tidigt och blev då ganska självlärd i början, och sen när hon slängdes in i ridskolan så var hon duktig tidigt. Okej, jag ska fortsätta lite snabbt. Telefonen tänkte jag säga. Jag är så van vid telefon nu, men kameran stängdes av. Och jag märkte att hela klippet som jag precis har filmat var i oskärpa. Shit. Hoppas att det inte stör för mycket. Men jag vill avsluta det här med ridning. Jag... Vart var jag någonstans? Hon slängdes in i ridskolan. Man såg snabbt att hon hade talang. Hon fick jättemycket... positiv feedback från liksom alla ridlärare och de där, och även om jag själv inte var intresserad eller liksom hade så mycket kunskap om hästsport, så såg man ändå liksom på både träningar och tävlingar att hon var duktig. Alltså om man jämförde med andra så kunde man ändå se att hon var duktig, att det såg fint ut. Så det var tråkigt. Hon fick priser och liksom jättemycket liksom positiva ord och sådär. Så det var synd. Jag pratade med ridskolan innan hon slutade, för det var lite velande. Liksom, ska hon sluta eller liksom, ska vi ge en ny chans? Liksom, bara en sista chans. Och då pratade jag med ridskolan och förklarade liksom hur Emilia upplevde det. Och då fick hon möjligheten att byta till en annan grupp, för det var så här varannan fredag, olika tävlingsgrupper. Och där fanns hennes vänner. Men Emilia sa nej. Hon ville ta en paus den här terminen då. Så jag tror att det handlar mycket om vänner också, för jag kommer ihåg det när jag slutade med gymnastiken. Dels så blev jag skadad, det blev tråkigare att vara där och bara styrketräna och sånt. Och sen tog kompisar över. Men jag vet att min faster har berättat att min kusin kände likadant. Det tog ett break, en paus, och kom tillbaka till det senare i tonåren då. Eller när hon blev äldre. Så jag ber och bönar för att hon är skitduktig. Hon är
Och så säger jag inte bara som så här mamma, för som jag förklarar, jag kan inte mycket om hästar. Alltså jag är rädd för hästar, de är stora, de luktar märkligt. Jag ska inte dissa hästar och hästtjejer och så, jag vet att det är väldigt populärt, men det är ingenting för mig personligen. Men jag tycker ändå att det är tråkigt. Då visste jag vart jag hade henne, det är liksom, det var en bra plats att vara, stallet var tryggt och stabilt och sådär, ja. Det gick liksom inte att tvinga på någonting. Jag kan bara hoppas på att hon hittar tillbaka om hon så vill. Ja. Okej, men det var allt för mig den här gången. Så får vi se om Emilia tillägger någonting i video sen. Och så har vi också hennes sminkvideo. Och annars så ska hon få skriva! Snälla, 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 var inte för elaka mot mig nu. Tänk på att det här är min första gång. Alla gör någonting en första gång. Så, nu vet ni hur jag är. Så här pratar jag. Så här ser jag ut när jag rör mig. Och så fick ni då se Emilia. Så hoppas jag att ni blir nöjda med det och så får vi se vad som händer i framtiden. Tack för att ni kollade. Och om någon ny, mot all förmodan, troligtvis inte vem jag liksom, men om någon ny hittar hit, tittar på det här, tycker att det är intressant, ung mamma, tonårsdotter i åldern som när jag själv fick min bebis. Följ mig på denise.se alltså, men det är med sätta. Ja, ni fattar. Och sen lika enkelt på Instagram, Denise. Och fortsätt och följ mig om ni inte känner för att typ döda mig just nu för att jag är skitjobbig.